Andra Anstrell, Moderaterna, om befolkningsskyddet och skyddsrum är därmed avslutad. Kammaren övergår till att debattera svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 399 av Saila Quicklund, Moderaterna, om åtgärder för att tillgodose fjällräddarnas behov. Ordet går först till justitie- och inrikesministern. Varsågod. Tack, herr talman. Saila Quicklund har frågat mig vilka konkreta åtgärder jag avser vidta för att tillgodose fjällräddarnas behov och som säkerställer att de kan utföra sina viktiga uppdrag. Polismyndigheten ansvarar inom ramen för den statliga räddningstjänsten för räddningsinsatser i fjällvärlden. Till sin hjälp har polisen fjällräddare som är frivilliga och så utbildas och utrustas av polismyndigheten. Fjällräddarna får ersättning bland annat under fjällräddningsuppdrag, utbildning och beredskap. Denna ersättning regleras i avtal mellan Polismyndigheten och Svenska Fjällräddares Riksorganisation. Avtalet ses över regelbundet och den 25 mars gjordes en uppjustering av det skattepliktiga tillägget i bilersättningen. Med denna utgångspunkt är det i första hand Polismyndigheten som avgör ersättningsnivåerna för fjällräddarna. Polismyndigheten ansvarar också för vilka andra åtgärder som behöver vidtas för att skapa rätt förutsättningar för fjällräddningsverksamhet. Priserna på bensin och diesel har stigit som en följd av Rysslands invasion av Ukraina och regeringen har presenterat ett åtgärdspaket med bland annat sänkt drivmedelsskatt och en ny drivmedelskompensation till privatpersoner med bil, med särskild tyngdpunkt på bilägare i gles- och landsbygder där avstånden är stora. Regeringen har också aviserat sin avsikt att föreslå en höjning av det skattefria schablonbelopp som utgör grunden i bilersättningen. Fjällräddarna har ett viktigt uppdrag. De räddar liv på några av Sveriges mest svåråtkomliga platser. Villkoren för fjällräddarna är dock i första hand en fråga för Polismyndigheten och Svenska Fjällräddares Riksorganisation att reglera. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Saila Quicklund, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack också till statsrådet för svaret. Jag kommer att kommentera svaret lite längre fram i interpellationen, men jag tycker det är angeläget att jag ändå ger en kort bakgrund för de som följer den här debatten. Jag får väldigt många frågor, inte minst utifrån att jag kommer från Jämtlands län och jag har också förmånen att ingå i Polismyndighetens insynsråd. Dels den norra regionen men också den nationella delen. Så att jag tycker att jag har hyfsad insyn i de här frågorna. Men jag ger en kort bakgrund. Hela den här interpellationen handlar alltså om att fjällräddarna går med ekonomisk förlust på grund av för låg reseersättning. Med dagens drivmedelspriser som har fluktuerat lite grann men som har varit uppe i en nivå på 26-28 kronor för liten för diesel så är det här fruktansvärda konsekvenser för den här gruppen. Det är alltså 400 fjällräddare som då ska både rädda och söka efter försvunna personer i statlig räddningstjänst. Alla de här fjällräddarna är ju handplockade och har också kompetenser utöver det vanliga men också lokalkännedom. Det tar ju väldigt många år att bygga upp den här kompetensen och också rekrytera de här personerna. De här verkar i fjällområden men också i övriga delar av Sverige så kan de få rycka in för att söka efter personer. Det är stora insatser som den här gruppen gör. Man kan också jämföra fjällräddarna med en deltidsbrandkår och de som har uppdrag inom den sektorn. De har vanliga jobb men kallas ut när det kommer larm om att personer har försvunnit eller dylikt. Skillnaden är att brandmännen inte behöver betala för sina bilar eller alltså när de tankar sina bilar. Men det måste fjällräddarna göra. De här lastar sina skotrar på släpvagnen och jag tror att vi alla förstår att det här blir tunga fordon som också slukar bensin i stort sett. Enorma kostnader. Nu rapporterar man att det är många som avsäger sina uppdrag och det här är klart oroväckande såklart. Och man lämnar alltså in sina utrustningar. Man tillhandahåller ju då uniform och personlig utrustning, men skotrar, släpvagn och så vidare, fyrhjulingar måste de här själva stå för och det är höga värden som de står för privat.
Under drivmedelskrisen så vill Rickard Svedjesten, ordförande för Svenska Fjällräddares Riksorganisation, att man reglerar kostnaden till cirka 45-50 kronor per mil. Det skulle kunna vara relevant i det här sammanhanget. Och att man också reglerar då vid prisuppgång och nedgång också såklart. Idag är den, när den här interpellationen skrevs så var ersättningen 18,50 skattefria delen och 9 kronor för den skattepliktiga delen. Polismyndigheten är också oroade för situationen såklart. Den har det övergripande ansvaret, eller yttersta ansvaret har ju faktiskt regeringen och statsrådet själv. Jag är klart oroad för det här. Jag noterar också att ministern svarar att det är en fråga för polismyndigheten. Men om det inte fungerar där och när man inte har de resurser man borde ha för att kunna kompensera den här målgruppen så landar ansvaret ändå på regeringen. Och jag måste ändå ställa frågan på nytt igen, för jag tycker inte att jag fick det svar som jag hade önskat av ministern. Vilka konkreta åtgärder avser ministern att vidta för att lösa situationen för landets fjällräddare? Tack. Tack, justitie- och inrikesministern. Tack, herr talman. Det är självklarhet att fjällräddarna måste kunna ha bra förutsättningar att verka. De gör ett enormt viktigt arbete och man ska självklart inte behöva betala för att vara med och rädda liv. Det måste finnas goda ekonomiska regler för de som så att säga, gör den här viktiga samhällsinsatsen. Den här situationen har ju då skapats av stigande bensin- och dieselpriser då, till följd av Rysslands krig i Ukraina. Det drabbar oss alla naturligtvis, men det drabbar ju också speciellt den här, de som arbetar som fjällräddare. Ersättningen, som Saila Kvicklund är inne på, består av två delar. Dels så har vi en skattefri milersättning på 18,50 kronor per mil. Och sen har vi en skattepliktig milersättning som liksom ligger ovanpå det. Och det var, som Saila Kvicklund sa, 9 kronor när hon skrev interpellationen. Men den har ju höjts då. Den höjdes den 25 mars med 5,80. Så att nu uppgår ju den ersättningen till 14,80 som då läggs ovanpå de här 18,50. Så sammanlagt nu så utgår ju som milersättning 33 kronor och 30 öre per mil. Varav då en del är skattepliktig och det är alltså den här överdelen. Och skattar man 30% på sin inkomst så är den där 14,80. 30% på det så skattar man en femma ungefär på den. Så kanske man får ut då runt 28 kronor per mil. Men höjningen här gjordes ju mot bakgrund av de stigande bensin- och dieselpriserna. Och det gjordes av polismyndigheten själv eftersom det är de som reglerar detta. Saila Kvicklund tar upp polisens ekonomi och där kan jag ju säga att polisen har ju mer resurser än någonsin tidigare. Vi får väl se när vi har haft en följd där polisen faktiskt har gått med överskott. Alltså man har inte kunnat använda de resurser som staten har skjutit till under tidigare. Vi får väl se hur det blir det här året, för nu växer ju polisen så oerhört kraftigt med många, många fler anställda. Men det ska inte behöva vara en ekonomisk sak här för polismyndigheten att förbättra reglerna här. Sen har vi också föreslagit, ligger på riksdagens bord, en tillfällig bensinskattesänkning som ju också får betydelse naturligtvis. Från 1 maj så sänks skatten här med 50 öre och sen från 1 juni med ytterligare 1,30. Så sammanlagt så kommer bensinskatten här att, eller priset på bensin till följd av den här skattesänkningen, allt annat lika, kommer då att sjunka med 1,80. Och det har ju naturligtvis också per mil då, eller per liter. Och det har ju naturligtvis också betydelse för kostnaderna här för fjällräddarna. Och därutöver ett särskilt kontantstöd till alla som har bil. Och för de som bor i glesbygd utgår det här kontantstödet med 1,500 kronor i den delen. Så jag påstår nog att vi har gjort en hel del. Den här skattepliktiga ersättningen har höjts. Den höjningen är ju nästan 60% och den höjdes för mindre än en månad sedan. Bensinskatten sänks som sagt med 1,80. Tillfälligtvis ska gälla fram till 31 oktober. Och vi har den här kontantstödet med 1,500 kronor som vi då också går ut med. Behöver vi göra ytterligare? Ja, vi följer förstås det här
noga. Vi har också öppnat då för en höjning av den skattefria delen, alltså den som ligger på 18,50 per mil. Men där får vi återkomma med besked i den frågan. Men vi har i vart fall öppnat för den delen också. Återigen, det är viktigt att fjällräddarna har bra förutsättningar att verka, om man ska inte behöva betala för att vara med och rädda liv. Tack, herr talman. Tack, Saila Quicklund. Tack, herr talman, och tack också för svaret till ministern. I svaret så nämner där statsrådet att bensin- och dieselpriserna har stigit till följd av Rysslands invasion av Ukraina, bland annat. Låt oss ändå vara ärliga och berätta om att ungefär 54% av priset idag på diesel och bensin är saker som går direkt till fickan, till staten, så att säga. Moderaterna har drivit en hård kamp för de lättnader nu i priserna som statsrådet berättar om här. Det är ju också generella sänkningar som alla kan då ta del av. Jag föredrog ju alldeles nyss om att fjällräddarna skulle behöva 45-50 kronor milen, en ersättning för att kompensera de faktiska kostnaderna. Och då räcker inte de sänkningar som Moderaterna bland annat har varit delaktiga att få fram också, som nu sker den 1 maj. Men jag går vidare. Min fråga är också, har ministern säkerställt att polisen verkligen kan och har utrymme att tillgodose fjällräddarnas behov? Om inte det har skett, så skulle kanske också, eller hade det skett, så kanske svaret från statsrådet inte hade varit som det nu blev. Med vilka medel ska polisen kunna kompensera fjällräddarnas bensin- och dieselkostnader? Löneutrymmet ska ju gå till löner och som också underlättar då rekrytering. Vi har ju stora rekryteringssvårigheter till polisen med tomma platser och så vidare. Och där behövs satsningar. Och Moderaterna har ju också drivit på väldigt hårt för höjda löner, bättre utrustning och så vidare för att förbättra situationen. Betydligt större summor än vad regeringen har tillsatt. De här löneutrymmena ska också premiera ett gott arbete, alltså, eller speciella satsningar då för att, som jag sa, förbättra rekrytering eller också premiera värda insatser. Och ingenting annat. Jag efterfrågar ändå när läget är som det är nu. Ministern skyller eller vill gärna frånskjuta sig ansvaret till Polismyndigheten. Polismyndigheten har samma avtal för samtliga inom myndigheten. Man har alltså 18,50 skattefria delen och man har 14,80 på den skattepliktiga delen. Menar ministern då att man skulle göra en särskild variant då inom myndigheten för fjällräddarna? Eller hur tänker ministern i den frågan? Enligt Motormännen, som har gjort en beräkning, så tittar man på ett fordon för ungefär 200 000, alltså i värde. Och där har man fått fram en siffra på ungefär 40 kronor milen, alltså en kostnad för det. När den här statliga reseersättningen skrevs, det var alltså 2008, då kostade dieseln runt 10 kronor litern. Alltså det är ytterst små förändringar under tiden. Vi pratar om en ändring nu i mars, men ändå alldeles för lite för att kompensera. Det är ändå personer som ingår i den statliga räddningstjänsten. Och de går idag med förlust. Det går inte att frånse det. Och jag måste ställa frågan ändå igen. Är det här rimligt, även om ministern tillstår att det inte är det? Vad är de konkreta insatserna från regeringen? Om Polismyndigheten nu inte anser sig ha ett utrymme att kompensera fjällräddarna. Yttersta ansvaret ligger hos ministern och regeringen. Jag tar gärna ett svar på det. Tack. Tack, justitieinrikesministern. Tack, herr talman. Jo, men den skattepliktiga delen har ju precis höjts med 60% för mindre än en månad sedan. Från 9 kronor till 14,80. Och det var ju framförallt för att kunna täcka den här bensinprisökningen som vi har sett under våren här. Och där får jag säga att även om en del av det är skatt, så att själva prisökningen har ju skett i hela Europa, bensinprisen. Det är ju en självklarhet med efter att det har varit en effekt av kriget i Ukraina. Putinpriser pratar vi om. Det är ju Rysslands angrepp på Ukraina som driver fram, så att säga, prisökningarna i hela Europa, inte bara i Sverige.
Och det har då kompenserats på olika sätt. Och vi kompenserade, polisen har kompenserat det via höjning av den skattepliktiga delen här från 9 kronor till 14,80. Vi kompenserade genom sänkt bensinskatt tillfälligtvis, men sänker med 1,80 sammanlagt så att säga, under sommaren här fram till 31 oktober. Vi gör en särskild satsning på att alla som har bil får 1 000 kronor i en engångssumma. Och bor man i glesbygd så är det 1 500 kronor. Och vi har också öppnat upp för att höja den här 18,50, alltså den skattefria delen av milersättningen. Sen är det ju också så att det här är ju inte den enda ersättningen som utgår till fjällräddarna, utan de har ju grundersättningar också. Och där kan jag bara redogöra kort för hur avtalet ser ut. Man har en ersättning när det gäller utbildning och övning. Då har man en ersättning på 236 kronor i timmen. När det gäller utryckning har man också en ersättning på 236 kronor i timmen. En insatsledare har 370 kronor i timmen. När man ligger i beredskap så har man grundersättning med 21 kronor i timmen. När det gäller snöskoter har man en speciell ersättning också på 511 kronor i timmen. Och sen som sagt kommer bilersättningen ovanpå det. Så att det ska man ändå tänka att det är inte bara milersättningen här som man har i ersättning när man arbetar som rycker in som fjällräddare. Men med det sagt så att säga, det vi ytterligare behöver göra tror jag generellt sett, det är att öppna upp för de här för att höja den skattefria delen, den som idag ligger på 18,50, det har vi sagt från regeringens sida. Men bara det vi redan har gjort har kostat ganska mycket pengar. Det är miljardbelopp vi pratar om för att kunna täcka kostnaderna för många, många hushåll. Sen polismyndighetens ekonomi. Ja, återigen, om jag tittar på perioden från 2014 till 2024, alltså 10-årsperioden, så nästan fördubblar vi polisens anslag. Alltså från lite drygt 20 miljarder kronor till nästan 40 miljarder kronor på 10 år. Det finns nog ingen myndighet som har växt lika snabbt och fått lika stora påslag som just polismyndigheten har fått. Inte minst de senaste 8 åren till följd av de satsningar som vi har gjort. Och vi fortsätter naturligtvis med det. Polisen ska ha de verktyg man behöver ha för att kunna lösa sin uppgift, och man ska ha de resurser man behöver ha för att kunna lösa sin uppgift. Det tänker vi fortsätta att skjuta till så att man klarar detta. Och sedan är det en uppgörelse, det avtal mellan Polismyndigheten och fjällräddarna här för att se till att lösa också fjällräddarnas situation. Men vi gör vad vi kan från vår sida för att lösa just den akuta situationen. Tack, herr talman. Tack. Saila Quicklund, Moderaternas slutanförande. Tack, herr talman. Tack också till statsrådet. Jag vet inte om det är svårt att få fram mitt budskap. För statsrådet hävdar fortfarande att vi har då 14,80 i den skattepliktiga delen och 18,50. Och att i stort sett skulle man kunna få intrycket att fjällräddarna borde vara nöjda med de ersättningar de har. Det är fortsatt så att de skulle behöva 45-50 kronor milen för att inte själva förstå för kostnader vid utryckning. Statsrådet pratade om Putin-effekten också. Vi hade redan innan kriget, det nuvarande pågående kriget i Ukraina, världens dyraste diesel. Och att beakta också att över 50% går till staten via skatt. Och här skulle det kunna finnas ett utrymme. De sänkningar som kommer nu 1 maj har Moderaterna varit högst delaktiga i att driva igenom. Och det är tyvärr inte tillräckligt för fjällräddarna, även om det är väldigt bra. Och vi kommer att driva på för fortsatta sänkningar också. Lite bekymmersamt i att vi inte får svar från ministern. Jag presenterar ett nuläge. Det finns ändå 400 fjällräddare som står där och uttrycker att man kommer att lämna tillbaka sin utrustning och avsluta sina uppdrag. Det finns förväntningar att den här funktionen, räddningstjänstfunktionen, ska upprätthållas i fjällvärlden. Inte minst sedan pandemin så har trycket på fjällvärlden ökat, och det är inte bara i fjällvärlden som de här aktörerna verkar, utan de används i hela landet. Och jag är klart
klart oroad. Ministern verkar inte vara det. Man tycker att man ska kompensera det här. Kanske via löneutrymmet. Jag håller inte med där. Men det får stå för ministern. Fjällräddarna har alltid hävdat att de inte vill tjäna pengar. Men de ska heller inte betala för sina uppdrag. Och jag tackar därmed för debatten och kommer säkert återkomma i den här frågan. Den är alldeles för viktig för att strunta i. Tack så mycket. Tack. Slutanförande, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Absolut, herr talman. Det håller jag absolut med om att det här är något som vi ska ta naturligtvis på största allvar. Jag bara konstaterar att för mindre än en månad sedan så höjdes ju den ersättningen med 5,80 per mil. En höjning med 60%. Och sen är det här återigen reglerat mellan polismyndigheten och fjällräddarna. Det är alltså inte något som det är inte regler som regeringen går in och detaljstyr i. Men jag utgår naturligtvis att polismyndigheten i dialog med fjällräddarna här ser till att ha regler fortsättningsvis också som ser till att man kan lösa sin uppgift, för den är enormt viktig att man kan göra det. Och sen tillkommer då de generella satsningarna som vi gör med sänkt bensinskatt, med de här kontantersättningarna. Och sen öppnar vi också upp för att höja den skattefria delen, den som idag ligger på 18,50. Och det kommer naturligtvis också att komma fjällräddarna till del i detta. Det är viktigt att se till att den här verksamheten kan upprätthållas, men vi har som sagt alldeles nyligen sett en höjning med som sagt 60%, och det gjordes för mindre än en månad sedan när det gäller den skattepliktiga delen. Vi fortsätter naturligtvis att följa den här frågan. Det är enormt viktigt att det här kan klaras av och att man kan upprätthålla en bra verksamhet också framöver. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 399 av Saila Quicklund, Moderaterna.